Hej, Aristofanes här. Det här är mitt andra försök att göra en video om en DTK. Det gäller kartuppgiften i 2013 hösten, pass 5. Vi har en karta över gården Tunsäter 1924. Jag har som rutin att det första jag gör det är att titta på nordpilen. I det här fallet så är det ingen riktig nordpil, det är en cirkel. Och det riktigt viktiga här det är att norr är åt det här hållet. Det är alltså i stort sett tvärt emot vad man är van vid. Uppgift 2, som är svår att visa här, det är att jag tar mitt radergummi och lägger det mot skalan. Och då finner jag att kortändan av radergummit går då ifrån 0 hit. Radergummit som är 22 mm på riktigt motsvarar alltså 9 mm på den kartan som vi har fått ut. Så då till uppgifterna. Uppgift 35. Vilken av följande byggnader hade en area på cirka 40 kvadratmeter och var byggd av timmer? Drängstugan, ladugården, veboden och vistusboden. När det fyra alternativ så är, så letar jag upp dem på kartan. Ja, ladugården. Vistusboden. Drängstugan och vedboden. När jag mäter med kortändan på mitt radergummi får jag att vedboden är cirka 5 gånger 5 meter. Det blir 25, men det är inte omöjligt att det motsvarar 40. Jag kan mäta lite fel. Jag mäter drängstugan till ungefär 6 gånger 8. Bistusboden, den ser jag tycker att den är mycket större än 40 kvadratmeter. Liksom ladugården. Så frågan är då, är det vedboden eller är det drängstugan? Nu får jag mäta då riktigt noga här. Jag mäter med min linjal och jag tycker jag bekräftar 5 gånger 5 meter, så cirka 25 kvadratmeter. Jag mäter drängstugan. Mäter jag riktigt noga med linjal så blir det ungefär 7. Så mitt nya mått är 6 gånger 7. Och det blir 42. Så min bästa gissning, det är drängstugan. Att jobba på det sättet tycker jag är kraftfullt. Jag gör översiktliga mätningar med radergummit. I det här fallet så räckte det inte riktigt ända fram. Så fick jag finmäta med linjalen. Rätt svar, det är drängstugan. Alternativ A. Uppgift 36. Vilket svarsförslag är korrekt avseende Tunsäter? Köksväxterna odlas på gårdens norra del. Ladan var byggd 1884. Alla byggnader av timmer var från 1800-talet. Den senast daterade byggnaden var byggd av bräder. Det är bara att kasta sig in. Köksväxterna växer här uppe. Det kan se ut som att det är norr om huset, men norrpilen var i stort sett vänd på, så detta är egentligen söder om huset. Så fråga 1, det stämmer inte, köksväxterna är inte på gårdens norra del. Alternativ B, ladan var byggd 1884. Här är ladan, den är byggd 1845. Så det blir en nolla för den också. Alternativ C. Alla byggnader av timmer var från 1800-talet. Jag ser inget bra sätt att klara ut det med mindre att jag går igenom alla byggnader. Jag börjar nerifrån här. Och har jag en sån tur jag har. Här har jag ett svin- och ankhus. Det är i timmer och det är från 1913. Så det är alltså inte rätt att alla timmer byggde från 1800-talet. Så det är alltså fel i det alternativet också.
Då har vi det sista bara. Det borde ju vara rätt då. Den senast daterade byggnaden var byggd av bräder. Jag börjar också nerifrån här. 1913 är jag där. 1922 har jag här. Det är en brädbyggnad, ett motorhus. Nu var ju kartan från 1924, så detta skulle mycket väl kunna vara den senast daterade byggnaden. Men jag måste ändå gå upp och leta här. Där stämmer inte året. Här har vi fackverkshus 1848. Inte där, inte där. Nu har jag gått igenom alla byggnaderna. Jag hittar ingen datering av något hus som inte är byggt av timmer och som inte är från 1900-talet då. Den senaste daterade byggnaden är motorhuset, så rätt svar det är det. Uppgift 37. Hur lång är den beskrivna sträckan? Utgå från bostadshuset först, du runda huset sydvästra gavel, följ vägen mellan fruktträd och ärterkål fram till vinbären och vidare mot bostadshusets sal. Runda därefter husets nordostliga gavel och gå tillbaka till förstun. Jag fortsätter med den röda pennan här då. Vi börjar här och vi ska gå då till den sydvästra gaveln. Om vi tänker lite osäkert så har vi då väster där och öster där. Så den sydvästra gaveln, det är den här. Följ vägen mellan fruktträd och ärterkål fram till vinbären. Mellan fruktträd och ärterkål och fram till vinbären. Det är den här vägen. Och vidare rakt mot bostadshusets sal. Runda därefter husets nordostliga gavel. Det är den där. Och gå tillbaka till förstun. Där är vägen som vi ska mäta. Jag tar då mitt radergummi och mäter då med kortsidan. Och jag gör små noteringar med en vass penna, en halv millimeters penna. Och då blir det väl ungefär så här. Det är 9 meter. Dit. Och så fortsätter jag på det sättet. Och jag kommer då upp till att jag fick 10,5 radergummilängder. Och en sådan var ju 9 meter. Det blir 94,5. Och min alternativ här, de är 100, 140, 180 och 220 meter. Allt talar för att det är alternativ A, 100 meter. Så rätt svar, det är A. Tack för att du tittade så här långt. Det var som sagt mitt andra försök att göra en kartuppgift i DTK. Det som möjligen skiljer sig från en del andra lösningar, det är att jag använder mig av radergummit för att mäta. Jag tycker att det är lättare att hålla i ett radergummi och som säger dutt bara flytta över pappret än att ha en linjal som jag drar och vrider på. Tack igen för titeln och hej då!